Hej allihopa och välkomna, Ingeberg Olafsson här. Idag har jag med mig en herre som heter Stefan Gunnarsson som är en fena på allt vad feedback heter. Hej Stefan! Hej, hej, hur är det? Jo men det är bra, tack. Själv då? Jo, det är fint. Det var kul att prata med dig också lite, värma upp och prata in med dig innan. Ja, visst. Vem är du då? Vad har du gjort tidigare innan du pratade med mig? Ja, alltså de sista 20 åren har jag jobbat med ledarskapsträning, grupputveckling, konflikthantering och allting egentligen som har med relationer att göra på arbetsplatser. Och sen då har jag specialiserat mig på feedback för jag ser att det är någonting alla grupper och alla system behöver. Mm. Och då har jag också skrivit då, du har en bok där såg jag som heter Professionell feedback, medvetna mötens magi. Och den finns även på engelska. Och jag har också forskat på hur man kan använda feedback för att accelerera utvecklingen av multikulturella grupper. Just det. Och under den forskningen då så var det rätt spännande att jobba med andra kulturer för att se hur olika vi kommunicerar. Till exempel om man, vi i Sverige, vi har låg maktdistans och vi är inte så rädda för att gå till våra chef och ge dem feedback som inte är så kul för chefen att höra. Mm. Och det är klart, i andra kulturer är det inte lika passande. Ja, du skriver ju om Kambodja bland annat. Vad innebär feedback där? Vad sa du, Kambodja? Ja, men där nere... Så jag skulle komma ner och träna dem. Jag skulle komma ner och träna dem så här, i feedback. Mm. Och då stod det inbjudan att Stefan från Sverige kommer och tränar oss i feedback och vi ska få ge feedback till varandra. Men när jag kom ner så förstod jag ju då att feedback för dem betyder att vara själv. Så vad de läste i sin inbjudan var att här kommer Stefan Gunnarsson från Sverige ner och ska träna oss hur man ger själv. Och under hans överseende ska vi få ge själv till varandra. Så de såg ju lite rädda ut när jag kom ner. Innan de förstod. Hur vänder man en sån grupp? Jo, men egentligen så får man ju, med lite humor kan man ju skämta om det och säga att det är inte alls så vi ser. Och nu kan jag förstå att ni inte var så entusiastiska när jag kom, för att det är något helt annat. Så vi pratar om. Och, så för oss så innebär ju då, men inte för alla, och där pratar man ju då om det finns tillit eller inte tillit. Då. Jag menar, i en sån bedömningskultur där det inte finns så mycket tillit, där är det faktiskt rätt mycket skäll och anklagelser och få höra vilka fel man har. Så det kan ju även ske, alltså det är inte bara nationell eller etniska kulturer det kan skilja på, utan det kan skilja sig inom en organisation från en annan om man har mer bedömningskultur eller om man har mer utvecklingskultur. Och det är ju utvecklingskulturen vi hittar tillit och öppenhet. Och där så brukar jag säga då att bara där kan vi ha en feedbackkultur. Finns det ingen tillit till exempel. Om inte jag har tillit till dig, du har inte tillit till mig. Och då fungerar inte feedback. Och feedback, om vi är inne på det då. Om man enkelt och kort förklarar vad feedback är. Vad är det för något? Ja, i min forskning då fick jag då att jag skulle definiera feedback. Och det är också rimligt att man ska göra det. Och jag började kolla lite på vad är feedback, och det som dök upp, de två vanligaste orden var, ja det dök upp i och för sig, dök upp så här positiv kritik. Då undrar jag, vad är det? Alltså ska man le när man anklagar någon, eller alltså vad är det positiva? Jag fick inte riktigt ihop det, men de vanligaste orden var beröm eller kritik. Och jag gillade egentligen ingen av de två orden. Beröm, jag gillar inte ordet beröm och jag gillar inte ordet kritik. Och det där är ju lite hur man själv laddar det. Så att jag har ju liksom full förståelse för andra människor att de kanske laddar orden annorlunda. Men för mig är det så att om jag jobbar med en grupp människor och så säger jag till dem, kan ni ge varandra lite beröm? Ja, men då kanske de säger, med snygg tröja du har, eller snygg skägg, eller snygga glasögon eller någonting. Så tenderar beröm att bli lite ytligt. Fast om jag istället skulle säga, kan du berätta för din kollega vad du uppskattar i samarbete med din kollega? Vad du uppskattar hos en kollega? Då kanske man säger, nej, jag uppskattar dig för du alltid bidrar till bra stämning. Och du delar mer av din kunskap och du hjälper till när vi andra har mycket att göra. Det uppskattar jag hos dig. Så därför gillar jag ordet uppskattning hellre än beröm. Mm.
Och kritik, som man säger, kan man alltså, någon kan ladda det positivt, men jag gör inte det. Så att om någon kommer till mig och säger så här, Stefan, kan du ge mig lite kritik? Då hör jag någon säga, Stefan, kan du leta fel hos mig och anklaga mig eller skälla på mig? Så där, och hur ofta vill folk det egentligen? Kom, kritisera mig, säg att jag är dum. Ja, det är nog inte så många som vill göra det. Och ja, men så därför tänker jag då att det är kanske inte rätt ord, även om man teoretiskt sett kan tycka att det är rätt. Men jag valde hellre att prata om utvecklande. Så att man ger antingen uppskattande feedback eller utvecklande feedback istället för beröm och kritik. Och där vet jag, jag har jobbat mycket inom akademika. Och där har jag många gånger själv sagt att på hög nivå, till exempel om man håller på och forskar och doktorerar, för att det handlar ju egentligen om att kritiskt granska kunskap, och då säger man ibland att vi är lite yrkesskadade för vi fastnar i kritik, och det kanske man då tar med sig in när man jobbar med sina kollegor, och så börjar man att kritisera eller bedöma eller sätta betyg på varandra. Så vi får skilja på när vi ska göra bedömningar, till exempel av en uppsats eller sätta betyg, eller om vi ska dra igång ett projekt eller någonting. Men när vi jobbar mellan kollegor så tycker jag inte vi ska göra så mycket bedömningar, utan mer prata om utvecklande feedback. Och för mig låter också kritik, låter för mig personligen som att leta fel. Medan egentligen handlar ju feedback om hur vi ska göra rätt i framtiden. Sen kan man lära sig från någonting med gjort, men det viktiga är ändå att det ska bli rätt i framtiden. Hur nära relation tror du att man behöver, eller anser du att man behöver, eller hur väl måste man känna en kollega som man vill få eller ge feedback till? Ja, det är en jätteviktig fråga, och det beror egentligen på vad du ger för typ av feedback. För att om jag ska ge dig feedback på det typsnitt du använder i en uppsats, då behöver vi inte ha så bra relationsdjup eller så stort förtroende. Men ju mer känsligt det blir, så skulle jag vilja påstå att det vi har mycket att vinna på att ha ett bra relationsdjup och ha bra förtroende. Och därför kan jag tycka då att i många organisationer så säger man så här, jag får inte feedback av min chef. Mm. Och när de säger så vad tror du de saknar? När de säger så här, jag får inte feedback av min chef, vad tror du då att de inte får? Ja, de får inte bekräftelse, gissar jag. Ja, så att när de säger då egentligen att nej, jag får inte feedback, istället för att säga jag får inte feedback av min chef, så hade det varit enklare för mig om de sa jag får inte bekräftelse eller uppskattning eller beröm för det jag gör. Mm. För det låter ju som att de är inte egentligen sugna på kritik, som vi var inne på innan. Så därför då, men min andra fråga, men dina kollegor, får du feedback av dem? Nej, det är ju chefen som ska ge feedback. Och då tänker jag att man har ingen feedbackkultur, för man tror att det är bara chefen som ska ge feedback. För det du var inne på lite, det här med förtroende, att många kollegor har man lite mer förtroende och lite bättre relationer, man jobbar mer tillsammans, man är lite personlig, man är lite privat och man pratar om arbetet. Och egentligen tänker jag att om man ska ge feedback till någon som är riktigt känslig, så kanske man ska få den av någon som man står rätt nära. Som man vet tycker om en, eller vill ens utveckling väl, eller att man värnar om en. Så därför är det underskattat där. Om man ger feedback som är väldigt känslig, så kan man ju ta det till exempel av någon i familjen eller någon riktigt nära vän som man vet de vill mig radikalt väl. De kan säga väldigt tuffa grejer. Medan om jag har någon som jag inte riktigt litar på, jag står inte nära, då kan man vara rätt känslig för lite tuffare feedback då. Så att jag tänker så här, att tuffheten i feedback står lite i proportion med hur bra förtroende man har för varandra. Just det. Och för att ha utvecklande feedback, så måste man egentligen då ha en ganska nära relation redan från början. Framförallt om man ger på feedback som är svårt för någon att höra. Men om man tänker så här då, att jag har en kollega som jag
är lite irriterad på, som jag tycker inte sköter sig riktigt, inte sköter sig någon arbetsuppgift riktigt som jag tycker att den ska göra det. Hur ska jag då ta mig an ett samtal med en sån person där det kanske snarare handlar om att jag anser att den personen inte gör vad den ska och vi kanske inte har den där jättenära relationen? Jo, men jag tänker, ja, jag hänger med det, och jag tänker egentligen som med all feedback och även i konflikter så tänker jag så här att det du nu, du vill prata om ett hypotetiskt exempel nu, men i det här exemplet tror jag att den personen beter sig på det sättet, störde dig eller hindrade dig eller påverkade dig negativt. Om svaret är nej, så varför lägger du energi på det? Om svaret är ja, så kanske du ska formulera, vi säger att någon pratar högt på ett kontorslandskap. Mm. Och sen störs du av det och du är irriterad på dig. Då får ju du göra det själv till, om det är du som störs av det, så får du göra det själv till problemägare och säga att jag har väldigt svårt att koncentrera mig när du sitter och pratar högt i mobiltelefonen. Eller jag har svårt att prata ha samtal med andra för att det låter så mycket när du pratar. Så du borde egentligen då dels kunna då ge ett tydligt exempel på vad den andra personen gör, så att vi går från personlighet till beteende. Det är regel nummer ett. Vi ska alltså inte ge feedback på personlighet, vi ska ge feedback på beteende. Och sen också nummer två, tala om hur det påverkar dig eller drabbar dig eller hindrar dig eller någonting. Jag blir lätt störd. Jag har svårt att koncentrera mig när du sitter och pratar högt, till exempel då. Så att du ger ett konkret exempel, då har vi gått från personlighet till tydligt exempel, och då är det beteendet. Hur det drabbar dig. Sen kan du börja gå in på det nästa steg på hur du skulle vilja att det var eller hur du önskar att det var. Så att du egentligen lägger det mycket på dig istället för att anklaga en andra och tala att den andra har problem. Gud vad jobbigt det låter. För det innebär att jag måste ju förstå att någonstans kan jag också en eventuell konflikt eller någonting beror på mig. Så att det är ju spännande. Men om man när vi kommer till konflikt så tänker jag två komponenter. Mm. I min värld så har man på ett eller annat sätt samskapat en konflikt. Det är inte bara den andra som har gjort fel, utan jag kanske inte har satt en gräns, eller jag kanske inte har sagt ifrån, eller jag kanske har uttryckt mig så och så. Så att vi har båda samskapat en konflikt. När du ändå tar det. Men på något sätt tänker jag att lösningen att komma ur konflikter, eller när man jobbar med tuff feedback. Men istället för att jag säger du är otydlig, så kanske jag säger det blev lite mångordigt för mig, så jag förstår inte riktigt. Kan du sammanfatta det så att jag förstår? Och då är inte problemet att du är otydlig, problemet är ju faktiskt att jag inte förstår. Och det där är också intressant, för att det är klart att ju mer specifik och precis jag kan vara, desto enklare är det ju att framföra förmodligen en feedback eller en eventuell kritik till en annan människa. Ja, jag tänker att det här är ju framförallt viktigt när det är lite tyngre feedback. När det är lite lättare grejer så kanske man inte behöver ta den vägen. Men jag brukar säga så här, du har ett ansvar att paketera feedbacken så att den kan tas emot. Men ditt ansvar är inte hur den tas emot. Och är det lite känsligt så har du ett ansvar, till exempel att inte ge det på personligheten. Istället för att tala om att den andra har problem, så påverkar du, talar du om hur det drabbar dig. För att då ökar chansen att det blir begripligt och meningsfullt för den andra personen att ändra beteendet, för att jag har talat om hur det påverkar mig. Just det. Jo, men om man tänker som, nu ringer det här så jag lägger på. Så, ursäkta. Men i de här situationerna då vi, om man hamnar i en situation då jag tycker att du behöver feedback, men du kanske inte riktigt är mottaglig, eller du vill inte få feedback, men jag känner fanken, jag har så bra saker jag vill säga, och jag har tänkt ut att jag ska utgå från mig själv. Finns det något lite knep eller något sätt, eller ska man bara låta bli helt enkelt då? Jag tänker så här, för det första är det ju lite om du har mandat. Vi säger att du är chef över den personen. Då är du ju egentligen, då ska ju du kunna ge feedback oavsett om den andra vill det eller inte. Men vi säger att du har en kollega eller du har en god vän eller någonting, och du har tankar om hur de beter sig och vad de skulle vinna på att utveckla.
Då har vi alltså, kan vi inte bara trycka, tränga oss in och säga jag måste ge dig feedback och så slänga på den. Mm. Så att då kan en annan bli förbannad och säga du, om jag vill ha feedback av dig, då frågar jag dig. Mm. Så lösningen där är ju egentligen att man går och säger så här, du, jag har lite tankar kring lite hur vi pratar på möten, eller jag hör lite att du berättar hur det är med dina kompisar. Vill du höra lite hur jag tänker? Just det. Om den andra säger, nej det kan du glömma, ja, då kan du ge den feedbacken. Eller säga att, om du säger, ja det kan jag göra, ja men då har du bett. Så jag tycker att om man inte är chef, så tycker jag istället för att rusa på dem och säga jag måste ge dig feedback, så kanske du säger jag har lite tankar på hur man pratar med elever, jag hörde hur du pratade med elever borta, jag vill höra lite hur jag tänker och sen vill jag höra lite hur du tänker, så kanske vi kan lära oss av varandra. Vi får vara lite ödmjuk och fråga. Och säger de andra nej, ja då är det ett nej. Just det. Och då kanske det är smartare att inse att det kanske är jag som egentligen vill ha feedback också. Att någonstans förstå det. Ja, det är ganska klurigt det här. Jag tycker det är väldigt intressant. Vi har ju läst en del nu i din bok, den här fina. Och det finns otroligt mycket tankar som liksom går runt i mitt huvud efter att jag har läst den här. Som speciellt handlar om när jag kan kanske identifiera när jag själv kommer till korta. Alltså mina egna svagheter blir ju ganska tydliga i den här. Som jag försökt att liksom formulera via de här frågorna jag har ställt till dig. Hur jag då kan till exempel handskas med en konflikt som uppstår på en arbetsplats. För det är ju en jättekonst att inte vara personlig, tycker jag. Att det, ja. Men personlig kan man ju vara, fast man kanske inte ska vara så himla privat i alla lägen. Det får man ju titta på. Jag tänker så här, hur öppen man kan vara står lite i proportion till tillit. Och nu pratar jag själv om att ni håller på med tillit nu i år. Mm. Och jag brukar säga att öppenheten, hur till exempel privat eller personlig man kan vara, står i proportion till tilliten. Och var gärna lite mer öppen än vad tilliten tillåter, för då bidrar du till att öka tilliten. Men är det jättelåg tillit, så kan du inte vara öppen med ditt privatliv eller någonting, för då kan använda sig mot dig. Så att gå in och skapa en bild om hur hög är tilliten, och sen vara lite mer öppen då för att bidra till att den ska öka tilliten. Så vi får ändå göra, vi får vara lite street smart i det läget och fundera på. Jag tycker ändå på en arbetsplats kan man kunna vara personlig, men man behöver nödvändigtvis inte vara privat. Framförallt så är det. Och om man säger drömscenariet då, om vi har en tillitsbaserad arbetsplats och vi ger god feedback till varandra, vad kan det innebära för en organisation? Jag tror att det kan tillföra hur mycket som helst. För att om jag vet att du vill mig väl, om jag känner tillit till dig, att du vill mig väl, och du känner tillit till att jag kan hantera det du har att säga till mig, då finns det ju fantastiska växtmöjligheter egentligen. Även om jag tycker att det svider lite i stunden att höra det, så vet jag att du vill mig väl och du säger det här för min utvecklingsväl. Så att jag tror att om vi har då en fungerande, vi har tillit och vi har fungerande feedback då, att vi säger det på ett bra sätt och inte sitter och anklagar varandra. Då kommer personer, de kommer trivas och tycka det är kul på arbetet. De kommer vara bra med elever eller vad vi nu jobbar. Och grupper kommer utvecklas. Så att det finns otroligt mycket att vinna för. Egentligen alla, tänk dig så här, en organisation, det ser att man har studenter och elever, så vinner organisationen, individerna och studenterna vinner på att det sker utveckling i en organisation. Och det är lättare att rekrytera och dra hit personal, för då kan man säga att en sak ska du veta, om du börjar jobba här så kommer du få utveckling, för vi har himla schysst feedback med mycket tillit. Då skulle jag vilja jobba där. Ja, för tusan. Det där tycker jag var väldigt bra avslutande ord på den här intervjun. Så jag får tacka dig, Stefan, för att du ställde upp. Ja. Och tack så mycket. Tack själv.